Hitta graven i Landskrona har blivit en succé. Redan första månaden har sökfunktionen via internet haft 10 000 besökare. Allmänhet och släktforskare ska nu lättare kunna hitta den grav de letar efter. Man går in på Landskrona församlings hemsida och klickar där på ikonen Hitta graven. Där man sen skriver in uppgifter om de som man söker. Och sen visas en lista på de träffar som gäller de kriterierna då. Och därifrån så kan man då visa karta. Hur ser då framtiden ut? Är det några andra funktioner som kan tillkomma? Man skulle kunna tänka sig att vi lägger ut en funktion där man kan tända virtuella gravljus och lägga blombuketter på gravplatsen. Det kan ju vara skönt om man är på långresa till exempel och en nära anhörig går bort. Så kan det kännas bra att gå ut på nätet och tända ett ljus.